Ja, vi ska börja den här resan med ett besök på Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin. Och den här försöksträdgården, ja, den utgör ju faktiskt ett spännande kapitel om just trädgårdsodling. Och trädgården som grundades 1949 som ett led i en undersökning avsedd att utreda härdighetsförhållanden i norra Sverige. Och försöksodlingen har sedan dess pågått med skiftande framgång. Idag så finns här över 50 olika arter och sorter av träd och buskar samt 200 perenna växter. Och egendomen som omfattar totalt cirka 200 hektar är belägen i Enafors, cirka 15 kilometer öster om Storlien i Jämtland. Och gården, ja, den ligger mycket vackert på en holme i Enan som flyter förbi på sin väg från Sylmassivet till Ånnsjön. Och idag när lantbruken läggs ner, ja, då är fåren till stor nytta. För utan dem, ja, då skulle landskapet snart växa igen. Och jag vill gärna visa er en bild på det mäktiga fjället här uppe i Jämtland, nämligen Snasahögarna. Och här rinner Enan ut till den berömda fågelsjön Ånnsjön. Och här finns det både öring och röding. Men det är klart, frågar man en fiskare som kommer härifrån så vill man inte gärna tala om var de rätta fiskeställena finns. Och själva så var vi ute en kväll och provade fiskelyckan. Och nu fick vi fisk, både öring och röding. Så nu ska de stekas och så ska det kokas mandelpotatis till. Ja, gissa om det smakar gott. Jag tog båten en morgon och rodde ner för Enan. Det var något trolskt över denna natur. Vattnet låg som en spegel. Det var tyst. Endast några fåglar satt i trädet och hälsade mig välkommen. Ja, jag önskar att flera fick uppleva denna underbara natur. Tystnaden och ensamheten. Många turister som letar sig hit till Enafors sommartid för att fotvandra upp till Blåhammaren och sedan till Sylarna, en färd på cirka 3,5 mil.
Men vi ska